den personen man möter kanske aldrig har fått någon fråga som den hade behövt att få. Men det kan vara det som gör hela skillnaden. Ämnet är häftigt, bra och viktigt, men vi ska inte glömma bort att vi måste lyssna på de ungdomarna också. Under den typen av samtal så är det också viktigt att man förmedlar en känsla av hopp och att saker och ting kan komma att bli bättre. Man behöver inte ha så mycket förkunskap där, utan här är det viktigaste att samtalet sker. Var inte rädd. De här unga som du möter är så nyfikna, de är engagerade och verkligen hungriga efter kunskap.